ett Djurgården som är skicklig på att spela på ledning eftersom man har så snabba omställningsspelare. Och målet är fint. Berg minns felet. Falgenius med sitt första allsvenska mål. Piotr Johansson ligger bakom också. Och det tog bara 10 minuter innan hemmalaget satte sig i förarsätet. Ett fint anfall. Ja, det är det. Och den här passningen har vi sett många gånger på TV2. Från Kyller ut till Johansson. Snabbt ett tillslag ner bara. Och sen är det också att man fyller på i box. Där är 4 Djurgårdsspelare på rad i stort sett. Väldigt fint mål. Inlägg som når Joel Asoro. Och det där är en rejäl chans. Får inte alls träff på avslutet. Nej, det var en väldigt bra första halvlek, har vi pratat om. Mycket intensitet, men det var definitivt Djurgården som skapade de farligaste chanserna. Till minst Bergs här. Nej, den är rejäl, den målchansen för Djurgården som var nära ett 2-0-mål. Men Malmö kom ut starkt i den andra halvleken och hade egentligen sin bästa period då. Här snor Nanasi bollen och blir helt fri med Widell Zetterström som gör en fotparoll. Ja, här var Malmö bra och det här ska kanske Nanasi göra mål på om man ska vinna sådana här matcher. Men också bra mål att... Berg ut med bollen till Haris Radetinac som väntar, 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 viker in och borrar in 2-0. Ja, vi har pratat om vikten av Radetinac i Djurgården. Och det kan man inte understryka mer än så här. Vi ser Lasse Nisse kommer lite för långt ifrån. Han visar honom utsidan hela tiden. Men det är ändå sån stor yta så där det finns möjlighet att vika in. Och det där är ett klassavslut. Otagbart för Dahlin och ett riktigt, riktigt vackert mål. Och Djurgården naturligtvis nöjda för Malmö då. 2 raka förluster.